Ja, kära vänner. Veckan fortskrider. Ja. I stillhet. Jag höll på att recitera Viktor Rydberg där och så. Ja, lite tidigt kanske, men man får nog säga att julen är antågande ändå. Eller kanske åtminstone att julen är i rörelse för ty. Det rullar dit det lutar. Minsann, om det gör. Ja, det händer mycket saker. Tulsi Gabbard i USA. Sluta vara demokrat. De var så nazistiska helt enkelt. Veckan efter. Ja, då tycker hon att Kate är en trevlig republikansk guvernörskandidat. Det går undan. Hur var det där? Vi sa att du behövde skådespelare. Ja, vi kommer tillbaka till det. Vi skriver den 19 oktober 2022. Det är mitt i veckan. Och mitt i veckan är det piglördag såklart. Och på piglördagar då är det alltid dags för ett onsdagsmys. Ja, så är det ju. Och som alltid. Ni och vi tillsammans då alltså utgör den förändring vi vill se i verkligheten. Och för det ska ni ha det största av tack alltså. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Det är jättebra. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är själva, ja, grejen helt enkelt skulle man kunna säga. Vi har ju samlat ett litet kartotek över, ja, rätt lång stund vid det här laget, 15 år sådär alltså. Och tack för att ni följer Telegramtjänsten och som vanligt naturligtvis underpoddarna och Free People's Movement då. Det är viktigt nu, fast nu verkar omvärlden ha fått upp ögonen ändå på något vis alltså. Och ja, vi fick ju en ny regering alltså. Eller fick vi det egentligen? Hur är det här nu? Vet man det? Verkar mycket oklart. Och den här åslöken, va? Varför heter alla dåliga någonting med ås för? Är inte det konstigt? Vänder det där på krönet eller vad fan är det frågan om? Det går dit och sen går det ut för alltså. Är det det som är... Då heter man ås när man inblandar det sånt där. Jag vet inte han... Åsnelund kanske, nej, eller så, han kanske den där Brookings-gubben, NATO-friken där, alltså, Putin hatar den där. Han är också sån där, så den där Stefan Ås, SVT's Washington, SVT's trovärdighet när han gjorde så där med avtalen, blev det bra eller? Ja, ändå så liksom det där mötet i sig, eller fanns det liksom en planering bakom det? Kan det vara så att man har planerat många saker? Hur går det för den här bonnesen egentligen? Det blev väl plötsligt ett förändrat läge här nu. Jätteförändrat läge. Och vem fan vet om inte ekobrott är på väg in? Bilden från den här rättegången, ja. Det var ju speciellt. Det är inte så att man har ägnat sig åt politiska rättegångar i de här förut, så typ sådana grejer som man kan göra, sådana banala grejer som att stoppa in beväpnade säkerhetspoliser för liksom att inpränta i dem som sitter i salen där att det här är allvar. Ja, håller man på med sån skit alltså? Ja, va? Har du varit med om det? Jaha, jag har hört fler som har varit det i och för sig, men ja, det kanske är så jävligt alltså. Kan ju vara så. Det finns lite att reda i tror jag. Det ser ut så i så fall. De här underrättelsetjänsterna. Nedanchenko, han blev ju friad.
Men var det där gick ut på egentligen? Eller var det liksom en massa edsvurna förhör som skulle in i hanteringen? Sen ska väl han Durham skriva något utlåtande i det här också. Och jag är inte säker på att det här faktiskt inte gick exakt som man ville. Rent ut sagt. Alltså, för det kan ju vara så att man från åklagarens sidan har fått uppgifter i utbyte och så vidare. Sen har det här delats upp då. Kan det vara så? Ja, man vet ju inte. Vi lär ju få se. Vi tog ju upp häromdagen det här med vad kan möjligen gå fel, alltså med Ebba Busch då vid rattarna för att ska förklara för auditoriet, den svenska befolkningen, och den här påsen, säcken där mitt emellan producentledet och konsumtionsledet liksom, den där som gör att de här fåtaliga örena förvandlas till flera kronor i andra ändan. Det där som ingen riktigt vet vad det är som händer, den bara bullrar och hoppar, pyser och ryker och frustar och har sig, va? Ja, men ingen vet vad det är egentligen som för sig går där inuti den säcken eller påsen då. Man kan nog tänka sig att det är en säck alltså. Ja, och det som kommer ut är små påsar kanske. Så kan det vara. Man vet ju inte. Sådär. Ja. Och vad kan möjligen gå fel, sa vi lite ironiskt i det här. Och avsåg då kanske att i någon möjlig mån så kan det kanske handla om att det inte kommer gå så bra för den djupa staten. Och det verkar som vi blir sannspådda i det. Och det handlar ju om då svenska intressen, inte Sveriges intressen som man uttalar från utrikesdepartementets håll alltså. Som sagt, det är svenska intressen. Ja. Och den tillträdande regeringen vill pausa den omfattande miljöprövning som inleds för cirka 2000 vattenkraftverk i Sverige, rapporterar Ekot. Jag hoppas att det ska ge oss en chans att driva vår verksamhet heter det väl, säger Göran Widing, vattenkraftsägare i Småland som välkomnar förslaget. Widing menar att miljön måste värnas men att det ska ske med förstånd och på de ställen där det gör nytta alltså. Ja, miljön är ju som det är och hade vi fått någon miljöminister, hur var det där egentligen? Kanske vi hade. Ja. Efter ett regeringsbeslut från 2010 måste det sökas nya miljötillstånd för vattenverk, men enligt Tidöavtalet ska det istället tas fram nya regler som ska skydda kraftverksägarna istället för främst miljön då alltså. Det verkar lite grann det där, hur är det med lagstiftningen i Sverige och aktiebolagslagen, kanske har den en grej eller del eller sådär i det här. Man vet ju inte. Man får väl höra av sig till han Jonasson, han vet ju lite om sånt. Jag vet inte. Men det går inte ihop. Det gör inte det. Nej. Antichrist. Lätt att spisa i den djupa staten. Ja, men det är ju ni som är antichrist. Ja. Och det här är ju lite speciellt alltså. Nya regeringen alltså. Ja, direkt gick de till skott på det. Och det får man nog säga var rappt jobbat. Jaha, och det stora problemet är den största utmaningen inom försvarspolitiken alltså. Och vad vi ser nu kan närmast beskrivas som en personalflykt bland nyckelkompetenser, inte minst inom flygvapnet, skriver ett par debattörer då i Göteborgsposten. Och Sverige är på väg in i NATO och det här ställer krav på stärkt försvar, men samtidigt som resurserna kommer att öka finns det många officerare och soldater som är frustrerade alltså. De ser hur flera kollegor på till exempel flygvapnet, lämnar. För att stoppa personalflykten krävs det bland annat bättre arbetsvillkor och ett fortsatt jämställdhetsarbete, skriver alltså en Mikael Larsson och en till Nils någonting. Ja, vad ska vi säga? Det är lönen alltså. Ska alla säga så, tror jag.
Vad är det vi ska kriga för? Vår lön alltså. Mm. Så om man får mer betalt från annat håll så struntar man i. Hur är det här egentligen? Högre ideal kanske? Nej, jag vet inte. Patos? Nej, nej. Lite etos kanske också. Sen kryddar man det där. Mm. Gamla grekiska mytologiska betraktelser oftast i det här sammanvävt för att göra sagan tydlig, skapa optik, göra en bild, få människor att tänka efter, reflektera, inte bli offer för den här reflexiva kontrollen som opinionsbildningen hela tiden och alltid har syftat till. Ja, det där är ju för jävla underligt, måste man ju säga. Jag tänkte så det kan bli här i världen. Men det är inte planerat alltså. Ja, som sagt, när bomber faller från himlen så är jämlikhet, lön och könsidentitet då alltså det som betyder mest. Och då kan man väl säga så här, det kanske är lika bra då att de håller sig lite, ja, ifrån den verksamhet som ska försvara det gemensamma. Det verkar väl klokt kanske. Och för att göra den här parodin ännu mer belysande så har vi pratat en massa om ja, Alva och Gunnar Myrdal och deras son Jan har vi tagit upp några gånger också. Mm. Ja, det var han som var den där ambassadören, som var den första kinesiska ambassadören i västvärlden. Mm. Han som åkte tillbaka och gjorde karriär sen på försvarssidan där. Kom på den briljanta idén som försvarsminister att ge bort kontrollen över telekominfrastrukturen till Ericsson. Han, ja, det där var ju konstigt. Och för, det var väl så att kommunismen var en del i kalla kriget? Nej. Jo, just det, så var det. Så var det. Ja. Eugenik var ingenting som makarna Myrdal ägnade en enda tanke åt. Eller kanske finns det liksom öppna uppgifter på att möjligen var så att de brydde sig mycket om sånt där. Mm, social ingenjörskost, det var väl Alvas lite av en paradgren. Man fick väl lite mer pris för det, tror jag. Mm. Och det här Margaret Sanger, hon där barnförsäljningsguden där. Mm. Planned Parenthood International, ja. Mm. Ja. Och så var det norska inblandade i det där RFSL också. Jag som startade Planned Parenthood International. Ja, just det. Så var det, ja. Mm. Och sen är det en massa HBQTs här och sån här. Mm. Det hänger liksom kanske lite grann ihop det där. Och nu har man bildat ett Alva Myrdal-centrum här alltså. Och ja, på Uppsala universitet givetvis. Och ja, den här invigningen sker alltså idag. Den högtidliga invigningen AMC alltså. Och den här kan man då följa på nätet om man vill. Och det här ska man alltså då bedriva någonting som till exempel heter då AMC för kärnvapennedrustning. Och är inte det liksom själva kärnvapnet, är inte det fundamenta i det här? Och de var väl ändå liksom i alla fall, sonen var väl i alla fall ganska inriktad på det med att vidmakthålla det här, antingen han begrep något eller inte, såklart han gjorde, men ändå alltså. Mm. Ja, vi var väl vänner in till slutet på Facebook förresten, vill jag minnas, så hade du någon dialog där någon gång, ja. Mm. Jag vet, när han verkar lite bitter. Sådär. Men inte ska, kan väl det ha varit då sådana här maktens lydiga tjänare, alltså den djupa statens verkliga lakejer, de här Gunnar och Alva. Han var väl ekonom också. Det här har någonting med Stockholmsskolan att göra, tror jag. Rent utav. Ja, någonting dit var det väl i alla fall, tror jag. Mm. Och det här var ju liksom jätteneutrala intressen som låg bakom allt det här. Alltså det måste man ju säga. Alltså närmast drivna av en stillsam patriotism, skulle man kunna säga.
utan att liksom förhäva det här då. Och det är klart att man får nästan se det här som lite ironiskt. Att ett... faktiskt alltså. Alva Myrdal centrum, ja. Jag vet inte. Ska de hantera gamla oförrätter enbart? Eller vad fan är det meningen liksom? Mm. Just nu också så passar han det. Det går långt bak i tiden här. Och det kommer bli ännu längre. Kan vi säga. Jaha, och Erdogan har som sagt, som vi sa förra gången, kommit överens med Vladimir Putin och vår bild där. Den kommer ni ju kanske ihåg nu. Eller det gör ni ju, men får väl se till att fler kommer ihåg det här kanske. Så är det ju. Ett nytt energicentrum, alltså ett naturgasnav för Europa. Ja, det där är ju lite speciellt. Den här Europa fick ju 3 barn också. Det var liksom en mytologisk varelse det där. Jag vet inte. Det är ju lite speciellt nu. Ja, vad ska vi säga? Krisen i Europa då, som hon bär skulden till, och då hon då i det fallet, det är den här mytologiska varelsen, ett mytologiskt väsen alltså. Och ledande EU-ekonomer verkar fortfarande tro att den nuvarande ekonomiska krisen bara är en fas i konjunkturcykeln. Vad ska en stackars flicka göra alltså? Man tar vad man har, sa Kajsa Fnask, skulle jag på säga, men Kajsa Varg. Ja. Fnasket är plasket på tal om hyperboriska hav då. Ja, det där är konstigt. Alltså, har man bara lugnet får man nog fan sig till dem. Det blir ju så till slut alltså. När man bara lugnen har, så att säga, får man stå med, ja, fulan bar då, eller kanske liknande då. Jaha, och det har naturligtvis blivit mycket värre med det här ekonomiska läget på grund av yttre chocker då, i form av coronavirus och konflikter i Ukraina och så vidare, som alltså på något vis verkar konstruerade med ett syfte att dölja det naturlagsbetingande utvecklingsperspektivet av det valutafinansiella systemet, alltså att det blir, tada, skuldmättat alltså. Ja, räntekomponentens närvaro i ekvationen när betalningsmedlet består av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Ja, man kan snart höra att jag har sagt det där många gånger, antingen man har hört det förr själv eller inte. Ja, det är ju så. Det är nästan som Pavlovs hundar på den nu. Men den nuvarande lågkonjunkturen och den enorma energibrist som driver den här alltså, ja, kommer inte nödvändigtvis att följas av en period av ekonomisk tillväxt, snarare tvärtom. Den snabba avindustrialiseringen av Europa. Särskilt olycklig är det faktum att Europa har gjort den största skadan på sig själv alltså. EU hade en gång en mycket egen naturgas, eller mycket egen naturgas, men produktionen har halverats då i takt med att den gröna ideologins popularitet har växt, och så ökade de här anti-energikänslorna mot den typen av kolväteförbränning alltså, vilket undergrävde Europas industriella bas. Så det har ju hela tiden handlat om att se till att befolkningen hamnar, ja, på the short end alltså, i det här. Det måste vara brist alltså, kosta vad det kostar vill, det måste vara brist, annars fungerar inte systemet. Nej. Det är det som är det fina med marknadskraft. De förutsätter brist, inte överflöd. Nej, det är bra alltså. Men fria kriget är ändå, detta till trots då, inte någonting som särskilt många förespråkar. För det är ju så här liksom att, vadå, helt utan regler? De flesta människor tycker ju så här att, ja, men det ska ju vara inom vissa givna regler. Och de reglerna blir alltså de regler som individen inte tycker om, alltså, eller tvärtom då, så det vill säga som gynnar individen själv, som utifrån sitt perspektiv anser att det där gynnar mig alltså. Ja, det verkar ju kanske lite dumt det där, skulle jag vilja påstå. Och
Europa var alltså den vanligaste, i den vanligaste versionen då, av den grekiska mytologin, dotter till kung Agendor. Och det passar väl också in i det här med agenda och så. Och äldre vissa myter till kung Fenix av Fenicien. Hon blev som ung flicka förförd och sen bortrövad av Zeus, som antagde tjurskepnas, och hon togs till ön Kreta där hon blev mor till trillingarna Minos, Radamantis och Sarpedon. Ja, det är väl lite trevligt kanske att känna till. Det kan man ha i åtanke, för många av de här grejerna som händer har liksom ofta bäring på andra saker som ska väcka nya tankar, som ska skapa kopplingar till vidare perspektiv. Så man får en vidgad vy, alltså en större urskiljning, alltså man ser fler saker. Ja, det kan ju vara lite bra att tänka på nu, skulle jag vilja påstå faktiskt. Jaha, och som vi har sagt då, så kommer ju det här att slå in i Sverige då, på inrikespolitiken, via den amerikanska politiken, och framförallt när det börjar uppdagas en massa saker som har förevarit. Och det är inte bara det här med John Durham som samlar in en massa rättshandlingar för vidare processer, Donald Trumps stämningar och så vidare. Och det pågår ju dessutom fler saker här hela tiden nu. Ja, och som sagt, det kommer att slå in här, och det här börjar ju, det här gick väl, det ska inte alls säga att det började inte med att Donald Trump blev president, det började ju naturligtvis decennier tidigare alltså. Men det gick så att säga operativt mer, ja, igång då, 3 november 2020 där. Ja, och så måste man ju göra det här så djupt och tvätta ur så mycket, och det tar så lång tid. Samtidigt som det här då är ägnat att skapa en optik så att människor förstår vad det är som de har medverkat till och varit utsatta för under hela sina liv. I en bra mycket större utsträckning än vad de har gjort hittills, det som har lett oss hit. Det där är ju som det är, alltså kongressvalet i USA nu, det har ju varit egentligen då, kan man ju säga nu, att det har ju varit den enda vägen nu. Det går ju inte. Och bakom det här som garant för hela tillställningen så finns den amerikanska militären. Det här är, som vi har sagt rätt många gånger, samma, ja, inte omfattning förstås, men nästan. Ja, det här är en stingoperation. Den största stingoperationen i planetens historia. Globalt koordinerad samverkan mellan intressenter som har för avsikt att motverka den djupa statens vidare, ja, framlevnad helt enkelt. Ja. Den ska bort. Och kongressvalet i USA i början av november kan få konkret effekt på kriget i Ukraina. Representanthusets minoritetsledare Kevin McCarthy signalerar att republikanerna överväger att stoppa eller kraftigt minska stödet till Kiev om partiet vinner den 3 november. Det gör ju att vi börjar få tidsramarna rätt öppna nu alltså. Det där kommer nog säkert många i djupa staten som inte är införstådda med precis all omfattning på allting som de medverkar till då. Det kommer att få dem att reagera. Har det inte blivit panik förr så? Och militären där. Hur mycket militär verksamhet kan finnas kvar med när materielen har givits bort i en sån här omfattning som har skett nu under senare tid? Det där är ju märkligt alltså, riktigt, riktigt, riktigt märkligt faktiskt. Ja, republikanerna har god chans att återta kontrollen över åtminstone representanthuset vid det amerikanska kongressvalet tisdagen den 8 november, står det där. Och som sagt, om det sker kan resultatet bli att den nya majoriteten där sätter stopp för eller kraftigt minskar USAs militära stöd till Ukraina.
Det säger alltså den nuvarande minoritetsledaren Kevin McCarthy. Och i en intervju med New York Times, argumentet är att USA har nog med egna ekonomiska problem. Jaha. Jag tror att folk kommer att sitta med en recession och de kommer inte att skriva en blankcheck till Ukraina, säger McCarthy. Och det kan ju mycket väl vara så. Alltså, det verkar konstigt det här med pengarna. Det verkar ju angeläget för de som ska kriga till och med. Åtminstone om man ser till det svenska fallet. Det verkar ju jättekonstigt. Ja, ja, det verkar kärleken till pengar verkar vara liksom en bra grej i det här som man ska använda om man ska få folk att byta åsikt också. Och sen får man väl ta det med pengarna efterhand då. Och ja, USA dras med hög inflation och stigande räntor i ett läge där landet under 2022 skickat mångmiljardbelopp i dollar i säkerhetsmässig och militärt stöd till Kiev. Båda partierna har röstat för sånt stöd, men särskilt inom republikanerna i representanthuset finns tecken på att stödet har urholkats. I maj röstade 57 republikaner i kammaren emot ett nytt stödpaket på 40 miljarder dollar. Och på andra håll inom partiet förefaller stödet för Ukraina och emot Ryssland dock vara fortsatt starkt. Det finns ju Rhinos fortfarande alltså. Ja, och det är inte klart vad en eventuell republikansk seger i kongressvalet får för konkret effekt. Partiet är splittrat mellan de som vill hålla trycket uppe mot Moskva och de politiker som stöder ex-president Donald Trump och hans America First-doktrin alltså. Ja, det kan man ju säga. Det finns ett brett stöd då från båda partier för Ukraina, säger en republikan i representanthuset utrikesutskott Michael McCall till Bloomberg News. Alltså. Mm. Ja, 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 ja. Eller vill man hålla ångan uppe? Här finns det inget alls kanske. Är det för svenskt vidkommande man önskar signalera det här i svenska medier? Jag vet inte. Något kan det ju vara i alla fall. Ja, ett neddraget amerikanskt stöd till Kiev skulle kunna få stora konsekvenser. USA har ihop med Storbritannien finansierat det mesta av väststöd till Ukraina sedan Ryssland invaderade den 24 februari. Det där har vi gått igenom. Som sagt, det måste stå så här nu. Stödet från EU-länderna släpar kraftigt efter enligt Ukraine Support Tracker som drivs av tyska Kiel-institutet och World Economy. I början av oktober hade USA investerat motsvarande 52 miljarder euro i olika sorters stöd till Ukraina. Det är ungefär som deras försvarsbudget som är nästan för det, i stora delar av det. En stor del av det är militärt stöd. Det sammanlagda stödet från EU-länderna och andra organisationer uppgick till 29 miljarder euro enligt samma källa. Och ja, en professor Christoph Trebers, han är starkt kritisk till EU-ländernas underpresentation. Alltså, det är från EU-håll minst sagt magert det här resultatet, i synnerhet som många av de utlovade leveranserna anländer med lång eftersläpning, säger han till SvD i början av oktober. Ja, överhuvudtaget bedriva krig på de grunderna, vad fan är det för någonting? Då kan man ju säga så här, då har man ju inte ägnat sig åt så mycket omfallsplanering i alla fall, det är helt säkert. Och några, ja, det verkar inte liksom, hur går det till? Man hittar man på grejer direkt på fronten, ute vid fronten när man stöter på dem eller råkar ut för dem? Eller, jag vet inte, hur funkar det där egentligen? Några verkar ju helt klart väldigt dåligt förberedda i det här sammanhanget. Mm. Att de inte ens klarar av att tvärnita Ryssland på sekunden liksom. Och nu tappar de har tappat kontrollen helt och fullt över luftrummet. Och Ryssland visar att de kan skjuta prick på vad som helst in i Kiev. Jaha, och det har de ändå inte gjort. Undrar varför då? Att de inte bara mal ner hela skiten och gör parkeringsplats av det. Mm. Det är konstigt. Det är konstigt. Mm. Och enligt uppgift då så var det tydligen på morgon-tv då, så visar man då hur man använde eldhandvapen, alltså motsvarande någon karbin, några pistoler för att skjuta ner drönare sådär.
polisen var det, tror jag. Enligt den uppgiften. Det verkar ju helt otroligt alltså. Jaha. Det kan man snacka om luftrumsskydd. När de springer omkring med eldhandvapen på gatorna och försöker skjuta drönare. Nivån är ju häpnadsväckande, måste man ju säga. Den är förnöjsam i alla fall, det kan man ju säga också. Det är förnöjsamt. Ja, det är lite tråkigt. Det är lite som man smyger ut på fotbollsplanen i mörkret och någon tänder lyset alltså. Oj då, fick man inte vara här på kvällarna. Jaha, och Billström då, utrikespolitiken ska värna om Sverige alltså. Och det där är ju lite udda, det måste man nästan säga, tror jag. Det där är jättekonstigt, den här utrikespolitiken alltså. Och jag vet inte om Billström har gjort något jävligt dumt eller varför det blir så här liksom. Men det verkar precis som att han har, ja, ett bagage alltså. Det verkar som det är liksom någon sån här uppsamlingshit i det här. Faktiskt. Carl Bildt, han vill ju inte kliva på, men det kanske är lika bra det. Det är väl ingen som tvivlar direkt sådär på de moraliska färdigheterna. Jag tror de är belysta faktiskt. Och Billström säger hur som helst att det kommer att läggas en större vikt vid Europa, eller på Europa. Och ja, inte vikt vid Europa. Man undrar ju det med vid och på och sådär. Alltså, hur menar de att vad de skriver nu? Alltså, en större vikt på Europa och samarbete i Sveriges närområde under den nya regeringen, säger han till SVT. Den här formuleringen är ju faktiskt lite tjusig. Ja, vi ska föra en politik som värnar om svenska intressen, säger han. Och om NATO-avtalet säger han att den nya regeringen har samma ambition som den förra. Att Sverige ska bli medlemmar i försvarsalliansen. Vi har höga ambitioner på det här området. Sverige blir medlemmar i NATO inom en snar framtid, säger han då. Och de utvisningar som Turkiet kräver att Sverige ska göra, svarar Billström, att alla beslut som tas ska tas på ett rättssäkert sätt. Och frågan är vilken rätt som gäller i det sammanhanget då. Det verkar ju lite, åtminstone en smula oklart faktiskt. Och han beklagar att den förra regeringen erkände Palestina som en självständig stat. Alltså. Och det där är ju faktiskt ett jättekonstigt uttalande. Alltså. Och ja, för Billström han säger någonting jävligt konstigt sen. Alltså. Och det är inte lite lillkonstigt, alltså, det är storkonstigt. Mm. Den nya regeringen kommer inte att erkänna stater, ja, som inte har full kontroll över sina egna territorium. Jaha, det här med Palestina då alltså. Jaha. Men Ukraina, de har koll på. Det är inget invasionskrig då eller? Heller. För de kan väl inte ha både och. Kontroll på sitt territorium och vara utsatta för en invasion. Det verkar ju svårt. Mm. Ja, det där blev väl dumt av Billström kanske. Men vid och på, hej och hå liksom. Mm. Ja, men eller hur? Ja. Och Ukraina har alltså, precis som Israel, full kontroll i den frågan. Alltså, Israel har ju den lilla egenheten att det växer ju sådär istället. Mm. Så man vet inte liksom om man har gett ett, och om man nu godkänner det här, har man gett ett carte blanche då för att all vidare expansion, och sen kan ingen säga någonting på rättsliga grunder sen, eller hur fan är det tänkt egentligen? Ja, men det blir lite arslet bak hela tiden här tycker jag. Det verkar nästan planerat egentligen. Det är lite sådär konstigt. Jaha, och Kajsa Landerholm där då, höll jag på att säga, men Karin Enström blir ny partisekreterare för Moderaterna. Ja, det verkar vara som att ingen kommer undan alltså. Det, liksom, det samlas ihop på något vis. Mm. Det är ju lite latsch där. Finansmarknadsministern också. Wikman. Mm. Ja, nej, det verkar ju jättekonstigt alltså. Måste jag säga. Och jag vet inte.
i försvarstider så här. Hon som gammal officer då. Ja. Det här är ju underligt. Och ja, det här med Bonnesen, ja, och i Dagens Industri och bilden där från Stockholms tingsrätt. Ja. Det där är ju udda. Mm. Men det är klart att de måste ju ha, kan säkert ha mycket säkerhetstjänst där inne. Ja. Det där är konstigt. Det är en speciell sal det där då. Ja. Ja, ja. Mm. Tänk om det kommer fram mer saker om Finansinspektionen. Jag vet inte. Kan det finnas en chans för det alltså? Oh. Bonnesen, vi hävdar en massa konstiga saker nu här. Alltså, hon hävdar bland annat att Finansinspektionschefen ville inte ha penningtvättshandlingar, alltså material om den här penningtvätten. Det verkar jättekonstigt helt enkelt. Och visste man inte bättre skulle man ju nästan kunna tro att Bonnesen har ja, om inte varit med på hela resan och rekryteras för det här långt, långt tidigare än vad det här överhuvudtaget aktualiserades, det här med penningtvättshärvan. Mm. Ja, jag vet inte, liksom dum i huvudet då. För det sa väl han Bill Browder och han Magnitsky-killen där, ja. Mm. Ja, men Magnitsky, var han verkligen advokat egentligen, som man säger här i väst? Eller var han inte bara revisor? Han var väl det, var han revisor åt Magnitsky själv då, åt sig själv eller? Nej, han var revisor åt Bill Browder. Jaha. Mm. Så han, de torskade på något, va? Var någonting med Hermitage Foundation liksom sådär. Mm. Och Browder blev väl dömd också i det här samband med de här grejerna, blev han inte det? Mm. Och sen hamnade han i London och USA där. Och där gömde man honom då, säger man då. Hur var det här egentligen? Hur funkade det här? I så fall är det ju förargligt måste det varit förargligt för Browder när han upptäckte då att Vladimir Putin samarbetade med Donald Trump och med Xi Jinping. Och, ja, därmed, alltså. Det verkar som de där fyra som vi har på bilden faktiskt har någonting med saken att göra. Den geopolitiska utvecklingen och sådär. Ungefär som det här gasnavet kanske har någon form av geopolitisk signifikans ur ett energiförsörjningsperspektiv. Mm. Jag vet inte, men det kan ju vara så att det sitter ihop alltså. Och Bonnesen, hon verkar på något vis, ja, hon verkar veta vad hon gör alltså i det här. Det är ju så. Och hur i fan alltså ska man hantera det? Om det är så att hon har kanske sprungit de här SEC-ärerna. Ja. Jättelänge. Och nu kommer det alltså. Det här blir ju inte så bra. Nej. Det blir ju inte det. Och SEC, har de koll på fler grejer alltså? Eriksson, nej. Nej. Mm. Men det har man hört av sig på annars. Ja, men vi tar det. Alldeles strax. Ja. Under onsdagen i alla fall, så idag alltså, så fortsätter förhören i Stockholms tingsrätt med Swedbanks tidigare vd Brigitte Bonnesen, som står åtalad för bland annat grovt svindleri i anledning av uttalanden hon gjorde hösten 2018 och vintern 2019 alltså. Enligt åklagarna var dessa uttalanden vilseledande avseende bankens arbete med att förhindra penningtvätt i den estniska verksamheten. Under onsdag förmiddagen ställde åklagaren frågor om en intern granskningsrapport från september 18 som togs fram inom vad ska man egentligen säga ytterligare i det här faktiskt, att tänk om hon har varit med så länge nu. Alltså, tänk på det. Mm. Ja. Som sagt, under onsdag, ja, så att säga, och enligt åklagaren har uttalat vilseledande alltså, och bankens arbete med att förhindra penningtvätt
i den estniska verksamheten. Och vem äger det här problemet? De här transaktionerna görs inte i svenska kronor då. Nej, utan de görs i dollar. Och vem kommer vara ytterst ansvarig för den hanteringen? Jo, det är den här SEC. Och SEC pysslar med just den här typen av verksamhet. Det pysslar inte med att registrera om Kingdom Sweden Oval, vad fan de säger att det står. Det är inte det alltså. Nej. Det är entiteter som har rätt att handla med dollar och valuta, inte någonting annat. Sådär. Det är ingen organisationsformsbeskrivning och såna här grejer. Nej. Om enkla bolag eller kommanditbolag eller aktiebolag eller vad man vill. Nej. Sådär. Och ja, under onsdag förmiddagen så ställde man frågor om ja, en intern granskningsrapport från september 18 som togs fram inom Swedbank för att undersöka exponeringen mot penningtvättsskandalen i Danske Bank. Rapporten identifierar bland annat 80 miljarder kronor i suspekta transaktioner med Danske Bank, vilket var en högre summa än den som i februari 19 skulle omnämnas i Uppdrag granskning. Ja, vad konstigt. Undrar vems ärenden hon springer egentligen? Det undrar jag inte. Alltså, det är väl vad vi har sagt från början i det här. Ja, det är väl självklart att det är så. Annars har man inte förberett sig om man ska sätta dit de här lökarna. Och ja, det är ju lite tråkigt kanske. Och vad ska man säga? Med anledning av åklagarnas frågor berättar Brigitte Bonnesen om ett möte som hon hade med Finansinspektionens, alltså Finansinspektionens högsta ledning den 15 oktober 18. Alltså långt innan Uppdrag granskningsprogram. Okej. Från Finansinspektionen deltog generaldirektören Erik Thedén och den dåvarande vice generaldirektören Martin Oreus. Ja, men vänta. Thedén där, inte han, ska inte han in i förtroendebranschen? Ska inte han bli riksbankschef och upprätthålla förtroende, bli en estradör och schaman? Eller? Var det inte så? Jo, men så var det fan. Det här ser inte bra ut då, alltså för förtroendet. Det ser inte bra ut för förtroendet alltså. Nej, det ser ut som det vankas annat helt enkelt. Och enligt Brigitte Bonnesen hade hon till mötet med sig en presentation av slutsatserna som tidigare dragits för styrelsen. Men finansinspektionscheferna ville inte ta emot den. Okej. Jag vet att vi hade med den och vi hade tryckt upp en presentation till var och en och vi frågade om de ville ha dem, men de lämnade tillbaka dem och sa att de ville inte diarieföra dem, alltså visa att de hade fått dem. Men försvann det pengar då i hanteringen bara där? Vad var det för pengar då, tro? På en sån sak? Ja. Ja, vi får väl se om det har någon betydelse. Dagens Industri har tidigare beskrivit att detta möte mellan Brigitte Bonnesen och Erik Thedén ägde under 15 oktober 18 samt att mötet aldrig diariefördes hos Finansinspektionen. I en finansinspektionhandling från 2019 står det dock att banken presenterade innehållet i rapporten för Finansinspektionen den 15 oktober 18. Efter Uppdrag granskningsprogram 19 fick Swedbank 4 miljarder kronor i böter av Finansinspektionen för allvarliga brister mot penningtvätt. Finansinspektionen vill inte kommentera Brigitte Bonnesens påståenden. Nej, vad konstigt. Det känns som att det där med finansmarknadsminister i det här läget, ja, det kan... Då kan man ha satt sig i, ja, det verkar vara maskätet i äpplet alltså. Ja. Sådär alltså. Där ser man. Och världen är nu trött på den här USA-hegemonin som inte är någon USA-hegemoni i den meningen, utan det är den djupa staten alltså.
Och ja, det här kommer att gå som det ska, men det måste så att säga bli tillräckliga känslomässiga anslag hos människor i det här. Det går inte annars. Så är det bara. Mm. Faktiskt. Jaha. Och som sagt, det här med Tulsi Gabbard. Hon, ja, fram till en viss given punkt så måste man ha bedömt då tidigare att det kommer gå och att så att säga de demokrater som fortfarande har någon form av ära och heder i behåll kommer att resa sig upp och sanera partiet inifrån. And my ass var det blev så inte. Nej, det blev ju inte så. Utan nu gör man så här. Det här är alltså en presidentkandidat för demokratiska partiet alltså. Mm. Den som körde över Kamala Harris så gjorde att hon inte kunde kandidera längre. Hon fick avbryta sin presidentkampanj. Jaha. Mm. Ja, men det är lite udda tror jag. Faktiskt. Ja. Och nu stödjer hon alltså då Carrie Lake. Ja. Och hon är republikan. Och ja, vad man ska säga egentligen, ja, hon gjorde det här tillkännagivande igår kväll då på Truth Social då och sa att Carrie Lake är inte rädd för att utmana den krigshetsande elitistiska kabalen i det permanenta Washington alltså, eller omskrivet då den djupa staten alltså, och militärindustriella komplexet och deras propagandister i mainstream media. Det, hon är ju naturligtvis en riktig jävla foliehatt den här alltså. Så. Mm. Ja, det är ju det ena eller andra. Det är bara så. Det är så. Mm. Och det här antyder väl någonstans då att Carrie Lake är inte rädd för att utmana den djupa staten. Alltså det är det man kallar för den här krigshetsande elitistiska kabalen i det permanenta Washington. Eller politiska adeln då. Och det militärindustriella komplexet och deras propagandister i mainstream. Men det går ju att översätta lite grann till en svensk version nästan. Alltså. Ja, nästan. Ja, eller också så är det tvärtom. Alltså att det här är förlagen då till det där som blev... Mm. Ungefär som Rasbiologiska institutet var förlaget till Kaiser Wilhelm institutet med Rockefeller Foundation finansiering då. Ernst Rudin. Rasideologiska dokument. Doktriner. Grundat på Hermans Eugenics Congress. New York, augusti 32. Undrar om det hade något med Gunnar och Alva att göra där förresten. Jag vet inte. Ja, det är som... Jaha, vi tar en sväng med det valutafinansiella utvecklingsläge som ingen nu kommer undan och ser då och vad ska man säga egentligen? Alltså det, jag tänkte jag skulle sitta och kossera lite kring det där, men jag vet inte om det är så där jättemycket att säga. De flesta vet ju ja, hur det ligger till nu. Och de som ännu inte vet det, de har en liten grej först att ta tag i, det är själva mekaniken till varför ser det ut så här då. Ja, och ja, vi är på vägen i en lågkonjunktur, säger då Svantesson, och vi ska ta ansvar för helheten då. Ja, och vi kommer verkligen att göra det. Och jag vet inte. Ordning och reda i statens finanser är en kärnuppgift, sa den nya statsministern, och men då blir det en konkursansökan då, eller? Eller vad menar han, att han skickar fram den fortfarande varande chefen för Finansinspektionen, Thedéen?
och göra små danser och blåsa rökmoln och puffar och slänga smällare och fyrverkerier omkring sig kanske, jag vet inte. Jag vet, det där verkar ju jättekonstigt, alltså ordning och reda i statens finanser är en kärnuppgift, så den nya statsministern, det kan man ju säga. Och vet man då i så fall att man ska byta system sådär, så kan man ju kanske möjligen sympatisera med det sättet att uttrycka det. Men i sin gängse betydelse och mening som har förevarit då, det har varit tidigare i vart fall, då kan man väl nästan säga att det där låter ju helt skadat. Det låter inte alls så smart. Nej. Och budgetramverket ligger fast alltså. Och i Storbritannien blev det lite struligt här med budgeten då. Och det blev ju inte så bra helt enkelt. Och det är väldigt svårt med hela den politiska cirkusen just nu i Storbritannien. Kan det vara meningen också? Det kanske är det alltså. Och ja, man får nog, ja... Nu ska statsfinanserna hållas i schack, menar man då. Ja, Sveriges statsfinansiella läge är inte Storbritannien då, och vi har en offentlig skuld på cirka 30% av BNP och inte runt 100% som britterna. Vi har också ramverket då, alltså budgetramverket då. Men vi har ju liksom, det är inte de enda skulderna som ska betalas då, eller räntan på de enda skulderna som ska betalas. Och det här är ju en anledning till att om man skriver så här i Svenska Dagbladet, det är inte kanske den första man tänker på, det ska folk upptäcka att de skriver så här nu för att lite så, det ska vara färdigt så långt kan vi säga också. Ja. Och ja, det handlar om en uppsättning i regler som tog fram sig 90-talskrisen och så syftade att hålla statsfinanserna i schack alltså. Och 90-talskrisen, var det hela 90-talet eller var det någon gång med någon valutaattack mot en krona, eller var det IT, var det dotcom-bubb, alltså vad var det här för något? Och ja, det är lite flytande skulle man kunna säga. Och ja, det här därutöver innehåller ramverket då regler om budgetprocess och såna här grejer, och att hur man följer upp finanspolitiken, och om man vill ha en snuttefilt och visa upp för finansmarknaden att man inte är truskvartängmässigt alltså som i England då, så är ramverket ett bra val alltså. Finansmarknaden är extremt neurotisk just nu. Minsta tecken på att ett land inte gör allt för att få ner inflationen verkar vara skäl för att investera och dumpa både räntepapper och valutor, vilket omedelbart gör livet svårare för både hushåll och regering. Ja, det är den där, det är också en del av det här. Är inte det jävligt konstigt alltså? Vadå? Finansmarknaden alltså, handel med pengar. Men är handel med pengar någonting som skapar någonting annat än problem då för de här hushållen och så och regeringen? Men det står nästan innantill nu här och läsa bara så, man behöver liksom inte kunna jättemycket, man bara läsa en gång till och tänka lite. Ja, man förstår att firma Kristersson och Svantesson pratar om ramverket helt enkelt. Men klarar den nya regeringen att leva upp till det här då? Faktum är att vi hittills vet lite om hur den nya regeringspolitik kommer att se ut i kronor och ören. Inför valet fanns inga tabeller i Moderaternas partimandat. Tidavtalet innehåller inte några siffersatta förslag, inte heller tisdagens regeringsförklaring. Är inte det märkligt alltså? Att man inte är bättre förberedd än så. Man vill inte troka ut folk med siffrorna alltså. Ja. Det är ju lite sådär alltså. Och Lars Heikensten har ju varit och orerat i det här. Och det är ju väldigt många förslag på saker som ska göras som kostar pengar, säger han då på, ja, vad ska vi säga, riktig kanslisvenska då. Och den syrligheten är ju inte sådär jätteliten om vi säger som så. Och det här kan bli problem för Svantesson, säger man då. Det ser nämligen ut som att nya regeringen är på väg rakt mot en vägg som utgör ett av målen i ramverket, det statliga utgiftstaket alltså. Och i det här läget när systemet är skuldmättat så har man bara offentlig konsumtion att ta till. Och vad ska man säga, det går inte att liksom skatta mer, för de har ju inga pengar, de måste ju betala räntor. Och för då spricker det ju den vackra, nu återigen vara på det viset att arslet sitter bak liksom, de kommer ju inte bort.
Alltså var det då så att säga, hade varit högkonjunktur och såna här grejer och på någorlunda naturlig väg och inte var skuldmättad sådär då. Ja, då hade det ju varit ett sätt naturligt. Men nu är ju problemet att det är själva existensen av betalningsmedlet som betingar ett för högt pris. Hur gör man då då? Jag vet inte. Man kan inte börja skriva av skulder som statsobligationer, för då försvinner hela valutamarknaden, den största marknaden på jorden, så det går inte heller så bra. Nej, jag vet inte riktigt hur man gör. Alltså, jag kan ju några sätt att lösa det på, men jag tror inte att någon av de metoderna är till Arsenalsgatans större förtjusning i vart fall. Det är svårt att tro. Då hade de gjort det själva redan, för så svårt är det inte. Ja, ja. Och det där är ju liksom jättetråkigt för dem helt enkelt, och oss också naturligtvis, fast vi skrattar lite åt dem ändå. Det är jättetråkigt, och de återkommer i budgetfrågan med utgiftstak och andra delar, sa Svantesson då alltså, och ska ett upprivet sådant här tak ses som ett brott mot ramverket? Praxis är att taket ska hållas, vad ska man ha det till annars då? Ja, det kanske blir som inflationen här. Man kan inte liksom ta någon hänsyn till det. Nej, då faller ju hela systemet alltså. Så det är bara att köra, det är bara att slå, skicka mot stjärnorna liksom. Ja, det vet inte jag om det är så jättebra kanske det här för förtroende för det här systemet. Men då är det i alla fall återigen tur då, eller otur ska vi säga så här. Det är otur för Erik nu. Tedén, alltså att han just i det här läget får en näbba som bonnesen på halsen, alltså som börjar hävda då att de inte vill ta emot och diarieföra Swedbanks utredning alltså. Det, är ju, ja, det här blir ju inte så bra alltså. Förtroendemässigt, det blir dåligt. Och ingjuta förtroende i det här systemet, det verkar ju inte liksom, det verkar ju som man gör allt, eller snarare gör allt för att bryta förtroendet för det här systemet. Det måste vara frivilligt då alltså. Det är det system som de har levt på i den djupa staten. Men man måste ge dem, om de ska hänga sig själva, då måste man ju ge dem tillräckligt med rep alltså. Annars går det inte. Det blir svårhängt då. Ja, det blir inte så lätt där, konstaterar man i Svenska Dagbladet då, och riskerar att rucka på hörnpelare direkt, skriver man där, och det är lite speciellt. Och Handelsbanken redovisar en fantastisk resultaträkning nu alltså. Banken gör jättevinst alltså mitt i räntekrisen. Helt otroligt va? Vårt räntenetto ökar till viss del av den räntemiljö som är nu, men framförallt för att vi ökar vår utlåning till både hushåll och företag, inte minst i Sverige. Skuldmassan växer alltså. Det är som man säger, framförallt är det skuldmassans tillväxt som gör den här lösningen. För den här lönsamheten, alltså, ja, för att den här räntan efter skuldmättnaden, den blir ju bara lägre, och det är ju inte några 1999 års räntenivåer nu, eller 1990 års, det är det ju inte. Och i ljuset av det här med 90-talet där, va? Där man snackar om det där ramverket och taket där, ja. Den räntan var ju liksom jätte speciella alltså, och till viss del är det räntemiljön alltså, men vänta nu här, var det, ja, då tjänar de mer då nu, men räntan har väl inte gått upp sedan 90-talet? Nej, den har gått ner, det har den gjort, det måste alla hålla med om faktiskt. Så den är ju nästan noll nu. Det verkar vara liksom någon form av, jag ska hålla på att säga, med systemiskt betingad reflex nästan alltså. Ja, men naturen och karaktären av systemet i alla fall, kan vi säga då. Ja. Och det är klart alltså, skuldmassan alltså, den växer av någon anledning. Det är tillväxten det alltså. Ja, inte det konstigt. Det verkar bli mindre och mindre tillväxt per tillsatt krona i ekonomin. Det låter lite grann som det här med att tillföra mer finansiell belastning än produktiv nytta. Per enhet valuta.
nej, ingen jämvikt, men en punkt i alla fall. Eller någonting som lutade 45 grader ungefär. Mm. Börja gå mera mot skyarna direkt då, om vi uttrycker oss som så. Mm. Kan det vara så? Mm. 45 grader är numera i princip 90 grader på tangentens riktningskoefficient här nu, ja, i förhållande till tidsplanet. Mm. Ja, men det är ju som det är. Det är jätteskojigt. Väldigt många ser inte skogen för bara träd i de här frågorna. Det är så bara. Och Uppdrag granskning då. Och, men det var inte bara liksom... Det gällde ju inte bara Bonnesen och Swedbank och det här Uppdrag granskning. Det verkar som Uppdrag granskning. Det är bara de som kommer på alla saker alltid hela tiden. I de här sammanhangen. Bara det liksom. Tänk att de aldrig kom på att de skulle kontrollera den institutionen. Vad jävla klantarslen. Det hade ju femåring kunnat räkna ut. Jävla tur att de inte gjorde det. Ja. USAs regering utlovar tuffare tag mot bolag som mutar, i synnerhet mot företag som brutit mot uppgörelser med amerikanska myndigheter som svenska Ericsson. VD:n Börje Ekholm riskerar åtal och fängelse enligt advokat och korruptionsexpert Peter Utterström. De har full möjlighet att ta en person till domstol. USAs biträdande justitieminister Lisa Monaco gav nyligen ett tal, eller gjorde nyligen i ett tal, klart att USAs regering nu siktar in sig på individer i bolagen för att utkräva ansvar. Undrar varför då? Vår högsta prioritet är att jaga de individer som begår och tjänar på bolagets brott. Vi ger våra åklagare större resurser för att hålla dessa personer ansvariga, och det verkar ju precis som att eftersom Sverige inte riktigt klarar av den delen, så verkar det bli så att det här kommer kräva någon form av ändrad jurisdiktion för att lagföra de här grejerna och hålla folk till ansvar. Jag är inte säker på att det blir jättebra. De skulle nog ha snabb uträtt där. Ja. Ja, det är lite sådär. Vår högsta prioritet är att jaga de individer som begår och tjänar på bolagets brott, alltså. Vi ger våra åklagare större resurser att hålla dessa personer ansvariga. Ja, vet inte jag. Konstigt. Ericsson har en lång historia om mutskandaler. 19 tvingades företaget betala rekordbud på 10 miljarder kronor till justitiedepartementet i USA. Uppgörelsen är en slags villkorlig dom där Ericsson sattes under bevakning och förbanns att rapportera minsta misstanke om mutor, om fler mutor i bolagsverksamhet. Och kort därefter avslöjade februari om misstänkta mutor i Irak, meddelade justitiedepartementet att Ericsson brutit mot uppgörelsen. Ja, då är det rökt, säger Peter Utterström, advokat i Uppdrag granskning. Han är korruptionsexpert och jobbar med amerikanska bolag. Du måste vara extremt betydelsefull för att amerikanska myndigheter ska kunna se mellan fingrarna, fortsätter Peter Utterström. Det kan man väl säga att det finns de som är. Ja. Han pekar på att Ericsson inte bara kan ha gjort sig skyldig till mutbrott utan även sanktionsbrott för den misstänkta finansieringen av terrorsektorn och IS då. Ericsson utreds nu av såväl justitiedepartementet som finansdepartementet i USA. Och frågan är vad Börje har gjort alltså i det här. Om inte Börje börjar kvittra som en sångfågel nu, det har han redan gjort. Helt säkert. Mm. Så är det ju. Mm. Och de vet om det. Och de har vetat om det länge. Mm. Men det ska spelas upp så här. För det är det allting går ut på. Det går ut på att individen ska förstå. Individen ska utvecklas. Individen ska släppa egna känslogrundande värderingar i en allt snabbare omfattning. Det är bara genom den processen som samhället kan utvecklas. Det är helt jävla säkert. Ja, och det där är ju lite sådär, ja,
Eriksson har lyckats göra det mest allvarliga man kan göra när det gäller brott mot amerikanska lagstiftningen. Min gissning är att Eriksson kommer att få böta mer än de 10 miljarder man redan betalat, säger Utterström då. Och Uppdrag granskning kan avslöja att Eriksson redan i våras varnades för att en intensiv granskning av flera amerikanska myndigheter som skulle kunna ges katastrofala följder skulle följa då alltså. Ja, en expertgrupp med tunga jurister och rättssystemet var tydlig. Eriksson måste låta genomföra en extern oberoende utredning av IS-skandalen för att minimera skadan för företaget, styrelsen, aktieägarna och ta ansvar för de potentiella offren. Men Eriksson följde inte rekommendationen. Åh, pilotta, vad kan det bli? Ja, det är väl ingen idé att uttrycka som den saken. Det är bara som det är. Eriksson avböjer intervju det här. Ja, Uppdrag granskning då har upprepade gånger bett om en intervju med Erikssons ledning. De har konsekvent avböjt i ett mejl som skickas till Uppdrag granskning den 17 oktober, skriver bolaget. Vi tar det här och alla liknande anklagelser mycket allvarligt, såväl det påstådda uppförandet som det faktum att det amerikanska justitiedepartementet meddelat oss att Irakutredningen från 19 inte var tillräckligt redovisat för den. Vi arbetar direkt med myndigheterna inklusive DOJ och SEC för att det behövs lösa och uppmärksamma alla problem alltså. Ja, vad ska vi säga som inte redan har sagt? Det vet inte jag faktiskt. Och Eriksson där har då en Afan Akram i Uppdrag granskning då, som då ja, pressades av uppdragsgivaren Eriksson till att ordna tillstånd från IS för att kunna fortsätta verksamheten. Ett möte i Mosul slutade med att Akram kidnappades under vapenhot och hölls sen i husarrest i Mosul. Därifrån han sökte hans med hjälp av Eriksson. Han fick dock inget gehör alltså. Och vem undrar om det var som Lara Barbara på honom? Kan det ha varit tjetjener kanske då? Eller jag vet inte. Efter en månad lyckas Akram på egen hand lämna terroristerna alltså. Och ja, även då sök talsträck T. Han chefer på Eriksson dock utan att få svar. Ja, att Eriksson skulle höra av sig själva och tala om det här inför vad det skulle föra med sig då. Att en massa vidare upptäckter av allting de har pysslat med. Ja. Länge. Över 100 år. Ja, det vet du fan om de ville riskera. Det ville de inte. Nej, men det var väl rätt givet att de inte ville faktiskt. Man får man vara lite naiv för att tro faktiskt. Ja, och som sagt, det här med att de skulle ge sen, ja, jag vet inte riktigt. Ja, sådär alltså. Men det går ju inte för någon att säga om ja, vad han än har suttit. Och inte för någon att säga, nej det gör inte så, vi har kollat med ISIS. Nej, det går inte. Det går inte. Nej. Lettiska myndigheter då, på tal om Swedbank och sånt här då. Ja, det här är lite konstigt alltså. Det verkar som att det går ihop sig på alla håll va. Det blir bara så här. Lettiska myndigheter uppger för tidningen Börsen att Fogh Rasmussen, Anders Fogh Rasmussen alltså, tillsammans med andra som satt i PNB Bankas ledning då, utreds för ekonomisk brottslighet i samband med bankens konkurs 19. Enligt konkursförvaltaren agerade bankens ledning oansvarigt när omfattande transaktioner godkändes utan säkerhet. Det uppges har resulterat med hål i bankens finanser på motsvarande omkring 1,5 miljarder svenska kronor, alltså småsaker alltså. Och Anders Fogh Rasmussen var då vice ordförande i det som kallas för bankens oberoende ledningsgrupp alltså. Och Anders Fogh Rasmussen säger enligt Börsen att man inte kan lägga skulden på den oberoende ledningsgruppen för bankens konkurs. Nej, men då blir ju frågan då, vad gör man liksom i den här oberoende ledningsgruppen alltså? Och varför har man en sån då? De har ingen ansvar för någonting oavsett vad de ställer till med. Det är så alltså. Man ska tolka. Jag vet inte vilken typ av lagstiftning det är som ger dem friheterna. Men
Alltså man har ett jättestarkt mandat att påverka såna här grejer och så. Mm. Det står ju, för man, vad har man den här ledningsgruppen till annars? Mm. Ja, men det här är ju konstigt alltså. Det verkar vara mycket, så mycket tokiga stavningar och ord och såna här grejer. Det där är ju lite sådär speciellt alltså. Sverige ska bli ett starkt NATO-land, säger Kristersson. Ampert, höll jag på att säga, inte alls Ampert, men han säger grötmyndigt i alla fall i sin, från sin låga position där. Och ja, vi ska systematiskt integreras i NATOs olika strukturer. Han lovar att Sverige ska skicka kvalificerat vapensystem till Ukraina alltså. Ja, jag vet inte. Konstigt det här alltså. Men det är redan kompatibelt. Det är så krigsmaterielindustrin håller som är kompatibla grejer ju. Mm. Vi vill ju till att vi inte blir osans med någon av NATO. Det är ju skittokigt. Alltihopa. Det kanske man inte tänker på. Jag vet inte. Spelar någon roll kanske? Jag vet inte det heller. Faktiskt. Ja. Han sitter nog där han sitter av en anledning. Och det här med George Floyd och Kanye West stäms på 250 miljoner av George Floyds familj. Mm. Black Lives Matter, rättssystem, Floyd. Det var inte bok där på gång om den där Floyd. En som började skrivas något år innan händelsen ägde rum. Mm. Inte jag berättar någon om det. Jag tror jag har gjort det. Nej, jag vet att jag har gjort det. Ja, det har jag gjort. Ja. Nu stäms rapparen på 250 miljoner dollar av mamman till Floyds barn alltså. Och ja. Mm. Det verkar konstigt det där alltså. Han påstår alltså, Kanye West, att det inte var polisens övervåld som kostade George Floyd livet. Den är fett. Fentanylöverdos i kombination med andra hälsoproblem. Och ja, det där är ju konstigt alltså. Mm. Det där verkar lite konstigt. Ja. Mycket pengar också. Man kanske torskar. Mm. Mm. Jag vet inte. Som sagt. Var någon annan som fick rätt mycket böter? Var det där? Johan Alex Jones där. Det är liksom nästan lite prejudicerande verkan på den typen av domar alltså. Mm. Nu får man vara försiktig med vad man önskar sig. Det ska man tänka på noga. Mm. Det funkar åt båda håll alltså. Ja. Det är som det är alltså. Och ja, den här finska Olkiluoto 3 som äntligen har kommit i drift då, har man upptäckt skador på i de inre delarna av matavattenpumparna som finns där då. Och det verkar ju konstigt. Mm. Vad kan det bli av allt det här? Det kan man undra. Nej, det kan man inte undra snart alltså. Det kan man inte undra längre. Jaha, det sjungs mycket i olika sammanhang numera. Och ja, man får väl säga så här att när demokratiska analytiker börjar flagga för att man får förbereda sig för den här röda vågen, alltså en republikansk tsunami. Mm. Ja, då är det ju som det är. Och vad händer då? Alltså, då blir ju den lagstiftande, eller de lagstiftande församlingarna där. Eller den lagstiftande församlingen. Eller den lagstiftande grenen av maktdelningsprincipen. Mm. Ja, då blir det ju som det blir alltså. Mm. Och då kommer det naturligtvis bli ett helt annat tempo. Mm. Då sitter statsapparaten där den sitter helt enkelt. Mm. Och det var ju det som krävdes i det här.
det var det som krävdes i det här. Och det måste gå så här långt. Det här valet måste. Men sen kan man säga så här. Sen kan det bli otroligt bråttom. Det är därför det tas upp nu. I en ökad omfattning. Det går mer rakt på sak alltså. Inför vad som kommer då. För det kommer att gå undan alltså. Det kommer att gå undan. Var så jävla säkra. Men det är alltså den åttonde, inte den tredje som... Eller ja, det vet inte jag fortfarande här. Så bara för det stora svenska medier ska vi inte se det som hugget i sten då kanske. Ja, och... Ja, vad får man väl säga så här då? Att det svenska valet är vad det är då. Och det svenska partipolitiska systemet är vad det är. Och det är så mycket som är som det är här. Och ja, vilken ordning man väljer att göra vad här nu, det beror ju liksom på en massa saker. Så, men säkert är då att det blir någon form av förändring i USA i den delen. Att det här kommer bli öppet republikanskt. Lagstiftningen, den lagstiftande delen av maktdelningsprincipen kommer att agera på ett sätt som gör att det är mer öppet då vad som händer. Och då kan inte svenska medier och det svenska etablissemanget fortsätta att sprattla och dra. Då blir det som, då blir det som Staffan Ås liksom. Eller Stefan Ås. Mm. Ja. Det där är lite konstigt alltså. Det börjar rulla lite lutar då. Märkbart så. Det rullar liksom åt andra hållet. Ja, tidigare rullat upp för, nu rullar det ner för. Ja. Och det är väl en bra grej då att Carl Bildt tackar nej till att bli minister då. Och det får man väl säga i det här läget. Han vill ju inte göra samma sak två gånger. Och man kan väl säga att han har gjort rätt många misstag i sitt liv. Det har han nog insett vid det här laget. Och det verkar ju då dumt att upprepa dem. Så han har ingen möjlighet att göra i alla fall. För alla har ögonen på det som ska hållas ögonen på nu. Så det är liksom kört. Han har helt enkelt, det finns ingen anledning alltså. Och han gör inte samma sak två gånger, säger han då. Och det är en av hans principer alltså. Och det finns många andra sätt på vilka man kan hjälpa en regering. Det kommer att vara så för den här regeringen också. Och det ska vi väl säga... Carl Bildt, alltså jag vet inte. Jag tror att du liksom lite... överspelade i de här grejerna nu alltså. Jag tror att det blir lite Lundin Oil, det blir lite Lundin Mining, det blir lite jag vet inte fan, ska vi inte säga att det blir en Rybäck och organgrejer där kanske, jag vet inte. Det är ju ändå de konfliktzonerna när man har man fredsmäklat där, så då är det ju som det är liksom. Det är svårt när de håller på med. De skulle aldrig satt honom i mineralinvestare. Vad dumt gjort alltså. Obegripligt korkat höll jag på att säga. Men girighet är vad det är också. Det ska man inte heller glömma bort. Det ska man inte heller glömma bort. Nej. Faktiskt. Bildt lyfter fram både NATO-processen där Sverige ska komma överens med Turkiet och det kommande ordförandeskapet i EU som två av de viktigaste punkterna för en svensk, eller för svensk utrikespolitik framöver, och jag är inte så jävla säker på alltså att det här blir så bra. Stödet till Ukraina blir både militärt och finansiellt blir nödvändigt för vi har ett krig i Europa, det farliga år vi står inför och det måste stå i fokus. Och man kan väl säga så här, om man tittar på vad Kevin McCarthy säger då. Och lägger ihop det med den verkliga bilden från Ukraina. De verkliga möjliga militära händelseförloppen. Ja, men då är det som det är nu. Och det är inte så mycket att säga i den saken egentligen. Och ja, det verkar otroligt mot väggen i hörnet och så vidare. Nu. Och som sagt, det är bara några veckor kvar alltså. Det är ju 3 veckor då kanske. Det är ju lite udda. Det måste man faktiskt säga i det här läget.
Och det ser ju ut som det gör, så det är klart att det är väl ingenting att tacka ja till i det här läget. Han får ju fan hon finansministern här, alltså Svantesson, och framstå som väl genomtänkt i sitt val här. Men det verkar nog någonstans också som att frågan är ju frivilligt det där var, alltså. Och finansmarknadsminister dessutom vitsordad av Anders Borg. Men visst, alltså. Jaha, den amerikanska sidan av tjänstemannakaden i så att säga, investeringsvärlden då, ja, de är inte inbjudna till den kommande saudiska investeringskonferensen, alltså. Och inga amerikanska tjänstemän har utbjudits in till den kommande saudiska investeringskonferensen eftersom klyftan mellan Washington och Riyadh fördjupats mitt i en allt värre energikris i väst, alltså. Ja, jag vet inte. Nu kanske det inte är läge att gapa så mycket mord på Khashoggi. Jag vet inte, kan det vara så? Jag vet inte det. Men uppenbarligen nya bilder på MSB och Vladimir Putin i det här. Och de ser ju glada ut när de träffas. Det verkar konstigt. De där high five-grejerna. Alltså. Det är ju lite speciellt, alltså. Det är ju lite speciellt. Ja, det tar ju lite tid det här med folkbildningen, alltså. Och någonstans så är ju det vårt eget fel också. Att vi inte har engagerats. Ingen av oss kan säga att man har gjort precis allt man har kunnat hela tiden för att skapa ett bättre samhälle. Alltså det absolut bästa man kan göra hela tiden, det har man inte gjort. Vi kan alltid bli bättre. Vi kan alltid bli bättre och vi kan alltid anstränga oss lite mer, alltså. Och frågan är väl också det här med krigsdelegationer. Hur ser det ut egentligen rent juridiskt det här med Sverige? Vem är den tappre härföraren? Han lär inte vara militär i alla fall. Det förefaller ju snarast bygga på lön och könsidentitet och den typen av frågor. Det verkar viktigt. Fackliga förmåner kanske. Ja, herregud, ja. Sådär. Ja, man kan kanske tycka att det är onödigt med allt det här, alltså. Men det är inte det, det är helt nödvändigt. Det måste gå till så här. Folkbildningen är allt i det här. Det är den enda garanti vi någonsin kommer att få av oss själva för att vi inte hamnar i samma situation igen, alltså. Det är bara en tillräckligt förankrad bredd i befolkningen och på perspektivet, ja, som kan förhindra att det här återväxer. Och det har haft en tendens genom människans historia att bli på det viset. Men då har ju andra sidan informationsflödesriktningen varit mer vertikal. Det är det. Nu är den horisontell och det är det som gills. Det är det som gills. Den enskilda individens möjlighet att vinna gehör för bättre sakligt grundade argument hos flera människor. Det är ju ganska bra att komma ihåg. Och den här franska cementtillverkaren Lafarge har ju varit i farten då och betalat stöd till IS. Så den sitter ihop med Heidelberg Cement och den här cementmaffian i övrigt på Slite. Det är ju lite sådär, alltså. Och när det gäller Heidelberg Cement så satt det ihop med, i alla fall förut, då med, ja, inte bara Panaxia och AIK höll jag på sen, men i vart fall då, ja, Socialdemokratiska Broderskapsrörelsen till exempel. Hur gick det där till egentligen? Det kan man fråga sig. Ja,
Och amerikanska medier anklagar Ryssland för att lägga sig i valet igen då. Och det är ju så att säga gängse modus operandi hela tiden. Och ja, styrning av Vattenfall hotar att påverka fler bolag. Det här med, som vi börjar med då. Ja, det där med revisionen, miljörevisionen. Där, ja. Men det är klart det är bättre att vi har en död Östersjö. Det är ju det. Så kan smålänningarna tjäna en spänn eller två. Mm. Ja. Jag vet inte. Alltså man ska definitivt inte hemfalla till den här miljöfascismen. Eller bli miljötaliban. Det är inget bra. Men man måste samtidigt förstå att vi lever liksom i biosfär. Alltså. Ja. Och där saker interagerar, saker har beroenden och så vidare. Mm. Vi kanske ska ha en miljö som det går att överleva i. Det kan ju vara en bra början. Liksom. Då måste man förstå liksom att då måste liksom naturen ändå kunna existera. Ja. Jag vet inte, det där är ju lite märkligt att man sitter och berättar sånt där, men det verkar på många håll så att liksom, ja men jag tycker nog att det är ja, egennyttan som ska vara liksom grejen alltså, ja. Och nu faller det alltså på Boshor då att genomföra nya stora politiska projekt alltså och säkra energiförsörjningen då alltså, ja. Den nya energiministern säger att hon är redo att styra Vattenfall i en helt ny riktning och öppnar även för förändringar i det statliga energibolagets styrelse. Men experten varnar för att regeringens agerande kan påverka styrningen av fler statliga bolag. Ja. Ja, nu är det ju inte så att jag tror att, och det hoppas jag inte någon av er andra heller tror, att hon är liksom byxad uppgiften då i det här. Nej, hon är inte riktigt spantad för det. Det tror inte jag. Det är nog mera direktiv skulle jag säga. Och man får väl säga så här, eftersom vi har då storleksordning ett par veckor kvar till det amerikanska mellanårsvalet då. Mm. Och sen kommer det ju så att säga bli ja, hårda vantar. Känd Haninge figur. Inte rädd för hårda vantar. Ja, okej. Okay. Ja, det är som det är. Mm. Jaha. Vad ska vi säga om den här Igor Danchenko? Kan vi inte egentligen säga så mycket. Det har gått precis som det ska. Liksom. Och nu finns det rättshandlingar i styrkan av vad FBI har hållit på med i det här. Och de här underrättelsetjänsterna, alltså, vad ska vi med dem till som vi har sagt i åratal på det viset? Det är ju därför vi har sagt det. Alltså det går inte att bedriva den här typen av institutionaliserad korruption och kriminell verksamhet fortlöpande utan att ha kontroll på insidan. Jag menar, det är klart att Ekobrottsmyndigheten och Finansinspektionen har ju liksom, ja, de har ju noll i verkningsgrad på allting. De sitter ju bara och träter med varandra inom organisationen i princip. Mm. Alltså syftet med den typen av organisationer. Man kan ju säga så att tullkriminalen tycks ju ha, eller tullens underrättelsetjänstkriminal kan man väl säga, tycks ju ha börjat arbeta på jobbet alltså. Det är dramatiska förbättringar. Vilka beslag, fantastiskt. Det enda lilla smolket i bägaren, det är ju det där att de förra 200 åren här. Ja, eller hur? Men lite så. Mm. Undrar om den här tullstationen på Dalarö där, tullmuseet. Undrar om det fanns möjlighet att muta folk på den tiden redan. Eller är det någonting som dök upp då när Stena Line kom ungefär? Eller? Och ändå var det på något vis tull. Man kanske kan använda den här typen av hantering som, alltså säga, understöd för den kriminella verksamhet som man själv ville kontrollera. Man kanske kom på det redan då alltså. Ja, det vet man ju aldrig alltså. Tänk om det är så. Ja.
Ja, det skulle kunna vara liksom hur korrumperat som helst här. Men inte skulle det väl kunna vara så då med Stockholmsbyråkratin, Axels fina skapelse, som grund för samhällsstrukturen. Ja, hur kan det vara egentligen ens? Det kan man ju fråga sig. Och nu är man orolig då för att man ska då lägga ner myndigheter. Ja, man kan ju säga så här att varje reglerande område som har en myndighet då i de här sammanhangen är ju numera skäligt misstänkta för att ha minst två syften, varav det ena absolut inte verkar till det allmännas bästa. Det måste man förstå nu. Annars får man täta skallen så inte det bara blåser rakt igenom allting hela tiden. Mm. Foliehatt är bra, har jag hört. Ja, ja. Lite speciellt får man väl också säga med i myndighetssverige. Den nya regeringen har alltså tidigare uttryckt att vissa myndigheter bör läggas ner, och trots att det ännu inte klart vilka myndigheter som försvinner märks det redan nu en tydlig oro hos personalen. Och det kan man väl livligt föreställa sig då, om man så att säga har verkat inom ramen för myndigheten på ett sätt som är allt annat än moraliskt hedervärt. Det måste ju finnas precis hur många som helst som sitter till hur dåligt som helst, alltså, eller sitter hur dåligt till som helst. Det är bara så. Mm. Och det tror jag faktiskt inte är helt okänt överallt, alltså. Ja, stick inte under stol med att det finns en oro bland medarbetare på myndigheten, säger Lena A, generaldirektör för Jämställdhetsmyndigheten. Och kan man väl säga så här, om de kanske lägger lite för mycket tid på att diskutera hur man ska, så att säga, politiskt torgföra den här politiska åskådningen då. Det är att man inte ska då behandla alla människor lika som individer främst. Nej, det finns bara människor, det finns bara beteenden. Mm. När man sa det, då blev de galna för 10 år sedan. Alltså, jävlar vilket liv det blev. Ja. Och, men den här jämställdhetsmyndigheten, det kan ju liksom närmast ses som en politisk myndighet i den meningen. Mm. Men det handlar ju inte liksom om lika behandling, det gör det ju inte. Nej. Det är det. Det är partisering allting grundar sig på. Och idag finns det 344 myndigheter under regeringen, en siffra som nästan halveras sedan millennieskiftet. Under valrörelsen har partierna som nu kommer att leda Sverige uttryckt att man vill stänga ner ytterligare myndigheter. Det är väl inte så mycket att diskutera om egentligen. Det är ju så bara. Moderaterna har uttryckt att man vill ha en generell minskning av myndigheter. Liberalerna menar att statliga nämnder med få ärenden bör omorganiseras. Och sen är det ju då en massa sådana här myndigheter då som man vill ge sig på, alltså, eller ja. Och det är klart att delegationen mot segregation, alltså, och ja, det där är ju lite udda helt enkelt. Och man får nog tro att det inte riktigt bär vatten på det sätt som man först tycker, kanske så där lite spontant i det här. För det är väl liksom grann som den där underlivsporslins grejen då, att vem ska klaga om de här som är framrustade nu liksom tycker att det de gör är skit? Ja, de kan ju inte beskylla alla andra som inte röstar på. Det kan ju inte hända. Nej. Mm. Och som sagt, det här med Sverigedemokraternas riksdagslista som är likadan över alla distrikt i hela Sverige. Vad är det för någonting? Det verkar ju som att man är helt säker på att de där människorna inte försvinner från politiken. Och det kan inte vara rimligtvis vara så att det här är beroende på att de här människorna innehåller någon större, jag ska inte säga politisk intelligens, men i alla fall
ja, någon större moralisk föredömlighet, kan man säga, någon själslig storväxthet. Så, ja, det finns lite björn, alltså, det finns rätt många sådana här grejer som inte är sådär jättebra kanske. Ja, så det är nog inte det. Och man kan det svårt att se liksom att geopolitisk analys liksom, Sverigedemokraterna med knätofsarna. Ändå kanske inte. Timotej-reklam från 80-talet snarare. Ja. Ultima Thule och lite sånt där. Ja, vad fan ska man säga? Vad fan ska man säga alltså? Ja, det är lite speciellt faktiskt. Och ja, man vill inte prata om det här på myndigheterna helt enkelt. Jag undrar varför. Tänk om de geofensade bara. Faktiskt. Och för den som önskar kan ju, och säger att den djupa staten inte finns, så kan ju vi köra som man gör från den djupa statens sida i alla sådana sammanhang. Men bevisa då att den djupa staten inte har styrt och kontrollerat under 1900-talet. Och anledningen att ingen har sagt något, det gills inte. Det går inte att bevisa att Gud inte finns, men eftersom ingen kan bevisa att den inte finns, så finns den. Och så vidare. Det kan man ju kanske tänka på nu också, att mycket av den här semantiken, den är ju formad för att så att säga leda just till den här typen av tankevurper. Så är det. Och det är väl lite bra att det kommer fram. Och Riksbanken riskerar att knäcka ekonomin, skriver Svenska Dagbladet alltså. Och ja, Annika Winst vet enligt egen utsaga inte hur hon ska förklara hur pengar skapas och andra förstår det. Ja, det kan man ju säga förklara den här typen av utspel då från hennes sida. Fortsatta aggressiva räntehöjningar kan knäcka den svenska ekonomin, varnar Nordeas chefsekonom. Ja, Annika Winst alltså. Det är dumt att leka med elden. Vi vet att en krasch på bostadsmarknaden riskerar att betyda 10 förlorade år. Och har en uppmaning till Riksbanken. Knäck inte hushållen och företagen. Jag är orolig för att Riksbanken fortsätter att höja räntan in på nästa år trots svaga konjunktursignaler. Risken är nämligen att inflationen hålls uppe av höga energipriser. Även om efterfrågeinflation faller tillbaka, säger Annika Winst. Alltså, ja, och vad ska vi säga, det går ut på att upprätthålla förtroende för systemet. Och samtidigt måste man ur Annika Winst perspektiv upprätthålla bankernas balansräkningar. Det får inte börja bli en massa kreditförluster där. Problemet är att räntekostnadstillväxten, den skiter höge fan i de argumenten. Och precis som Handelsbanken öppet och glatt redovisar idag. Nej, det beror mest på att vi har så mycket mer, det är så många mer skuldsatta, så vi tjänar mer pengar fast än tidigare, fast räntan blir lägre. Ja, alltså de här historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer och längre eller oändliga kredittider och minskad kreditkvalitet. Eller kreditvärdighet. Jag vet inte om jag har sagt det några gånger här snart. Men i alla fall, det kan ju vara, annars kan man ju tycka det är lite trevligt att liksom sitta och få bekräftelse så här av medierna nu för tiden. Ja, man hör inte det där med konspirationsteoretiker lika ofta heller, tycker jag. Det är lite tråkigt, det är liksom lite, då är det lite mer fighting spirit åtminstone. Nu är det bara, nu ser de mest ledsna ut som urskitna äppelmosar liksom, allihopa. Jävla modstulna liksom. Man får fan vara glad att det inte blev krig riktigt alltså. Det får man fan vara. Med de där jävla lirarna, det, uff, bara... Då får man backa framåt helt enkelt. Sådär. Ja, och det här med att ha kinesisk teknologi i det amerikanska försvaret kopplat till anhöriga och så vidare. Det är sådär alltså. Men det var ingen som kom på de där grejerna alltså.
Nej, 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 nej. Så kan det ju vara, så kan det ju vara. Och ja, man får väl säga att etablissemanget är väl inte sådär vid jättegott mod just nu. Det skulle man kunna säga. Lite modstulet nästan rent utav, kan man nog nästan påstå. Och ja, det är ju ett läge som är liksom mycket speciellt. Och när Browder säger då att antingen är hon ovanligt korkad eller så visste hon och ljuger alltså. Och det kan man väl säga att själva förutsättningen helt annorlunda. Så han ljuger inte och det gör inte hon heller då. Då. Mm. Sådär alltså. Hur kan det här vara? Alltså det är ju egentligen det gamla vanliga. Antingen är det ju en planering som är koordinerad för att motverka den djupa staten. Alltså. Ja, också så är det ju inte. Rent av är det ju så att det, antingen finns den djupa staten eller så finns den inte. Men det verkar i alla fall några vara på det klara med att den finns i USA. Till exempel alltså grabbar. Ja, det verkar som det. Mm. Och vem vet alltså. Hon har ändå varit i Irak på frängar. Mm. Hon vet inte. Om hon vet något. Hon visste om massa saker och det visste bonusen också i det här. Helt jävla säkert är det på så vis. Och ja, det är bra då att John Durant tar sikte på FBI i det här. Det gör ju att underrättelsetjänstkollektivet kommer ju få, det blir oerhört svårt alltså för svenska underrättelsetjänster att motivera samarbete med CIA och FBI när det framkommer och saker som det här som Durham håller på med. Och dessutom i ljuset av vår historia tillsammans med USA. Hur var det egentligen? Men det har inte varit några avlyssningar med Danmark och Tyskland, var det va? Mm. Och de fick inte vara med i utredningen av Nord Stream-grejen också. Men det var Merkel som avlyssnade också. Så var det väl någonting med, var inte han till exempel den underrättelsechefen, sitter han fortfarande i fängsligt förvar? Jaha, kanske är så, ja. Mm. Ungefär som den här ISIS-häktade kanske möjligen. Mm. Eller ISIS-gripna eller bortrövade eller vad man nu kallar det för. Mm. Ja, man vet ju inte, det här är ju konstigt alltså. Mm. Och fördelen för Durham som är en båt då är ju att den typen av båtar låter inte så mycket då när de tar sig framåt och helt plötsligt bara ser de framme. Boom. Det kan vara en bra grej att tänka på i det här. Herr Lauchén kom med den checka grejen just här. Ja, vad man ska säga om ja, Vi kan väl säga så här att det kommer gå otroligt mycket snabbare efter amerikanska mellanårsvalet. Mm. Och då, vi har alltså ett par veckor på oss nu där det kommer öka eller liksom bli en anpassning till det nya utgångsläge som börjar efter det där mellanårsvalet. Och har man inte fattat när, att det slår in redan nu, då kommer man garanterat att inse det då. Men då gäller det ju att inte ha liksom för mycket mark att ta igen. Och det måste vi också tänka på. Nu har vi några veckor då vi måste stå på, hjälpa till, stötta, utveckla oss och så vidare i det här. Det är helt jävla asviktigt nu. Och ja, de här bilderna på fyra presidenter runt glob, det är nog inte så pjåkigt som man tror faktiskt. Det kan vara liksom riktigt bra alltså. Och det här med ja, vacciner, så brukar inte, men nu kommer ju även de ekonomiska aspekterna i de här sammanhangen fram, och det verkar ju som att när det gäller till exempel immaterialrätt så är ju då ett svenskt patent är ju väldigt bra, och Sverige är ju väldigt framgångsrika inom vissa, om vi ska kalla det för varugrupper, men vad det gäller patent då. Mm. Det är konstigt naturligtvis. Och ja, det här är ju en tid då
många politiker finner sig stående med huvudet mot kaklet alltså. Mm. Och det måste bli så. Det är ju ett löjets patrask och ingenting annat. Jag menar, det är det, alltså, hur kommer det sig att ingen av de barnen som var någon form av vettig ledare i småbarnsåldern blev politiker? Hur fan kommer det sig? Det verkar ju mest vara en massa revanschsugna, ja, vad ska man säga, självömkande i alla fall, så mycket kan jag säga, men ja, det är som det är kort sagt. Och ja, det är inte så lätt att förstå alla människor alltid, men man får väl ha en viss förståelse, om än man inte behöver ha sympati, alltså, så att nu kommer det bli väldigt mycket alltså. Och när Wolfgang Schäuble då i rullstolen där börjar gnöla om att man inte ska sitta och skåpa sig över att det blir lite dyrare att handla el och att man måste sitta med dubbla tröjor och såna här grejer, jag vet inte. Ja, det är billig retorik helt enkelt. Och man börjar gå ut med det här med vad Kristersson har pysslat med i olika sammanhang. Mm. Hur mycket behöver man gå ut med? Hur mycket behöver man liksom... Ja, man kan säga så här, man kan inte skynda fort nog när väl vågen slår in då i landet. Mm. Och då det är arslet bak liksom hela tiden nu, och det är ju liksom lite bra att komma ihåg alltså. Och det här med Wallenstam som säljer elen till marknaden då, som köper de rekorddyrt i hyresgästerna då. Ja. Den egna elen säljer man alltså. Mm. Man får så bra betalt. Och sen köper de rekorddyrt i hyresgästerna. Ja. Det är lite sådär speciellt faktiskt. Mm. Får man nog säga. Och jag vet inte egentligen om vi ska ta så mycket om det här med vad är korruption egentligen idag, när dagens juridik börjar ta upp det där nu. Är inte det liksom en sån grej som man vid det här laget borde liksom, varför är inte den där artikeln 20 år gammal för? Varför kommer det här nu, menar du? Det kanske är ett systemfel dessutom. Menar du att ekonomin alltså på något vis styr politiken och den lagstiftning som kommer till stånd? Jaha. Ja. Så det är bankernas pengar alltså. Mm. Du, ett sånt där system, kan det bli skuldmättad? Alltså, det kan det inte. Nej. Men om det mot förmodan ändå kan det då? Din förmodan alltså. Då är det en annan femma va? Det är då man kan säga så här, men du skulle ta och hålla käften istället. Ja. Det vore väl bra för alla, tycker inte det? Det vore en välgärning. Mm. Så, vad är korruption egentligen? Ja. Visst. Mm. Jaha, Lotta Edholm är ju inkallad alltså. Och hon är ny skolminister och styrelseledamot i ett friskolebolag som heter Tellusgruppen. Jag vet inte vad jag ska säga. Är det svårt att se mönstret? Man samlar ihop den, round them up. Mm. Så är det faktiskt. Och ja. Och ja, man beklagar från rysk sida att processen med utreda terrorattacken mot Nord Stream äger rum bakom stängda dörrar alltså. Ja. Mm. Och han beklagar, eller klargjorde, att Ryssland inte har möjlighet att utföra arbete på plats för egen utredning av terror. Attacken mot Nord Stream. Vad menar han med det alltså? Mm. Ja. Mm. Men det är ju konstigt. Är det något som är farligt där kanske? Jag vet inte. Mm. Man får väl hoppas att folk tar sitt förnuft i fånga lite snabbare än vad som har varit fallet
hittills. Ja, vi har en massa att prata om varenda gång alltså. Och det blir bara värre framåt natten. Så är det ju. Så är det ju. Och ja, som sagt, hur blir det med Nord Stream-sprängningen? Ja, det är ju konstigt alltså. Och hela världen är snart eniga om att rörande eniga också, eller kanske till och med berörande eniga om att Sverige är ett litet vast land som skurit de flesta andra länderna väldigt blodiga under väldigt lång tid och kommit undan med det väldigt lätt alltså. Och nu kan det komma att stå oss väldigt, väldigt, väldigt dyrt alltså. Det är ju konstigt alltså. Och både Tyskland och Danmark har ju haft utredningar av avlyssningsproblem. Alltså Danmarks avlyssning gällde ju svenska politiker konstigt nog också. Ingen geofencing här, nej. Nej. Det var inte sånt alltså. Inte Tyskland heller med Merkel där, nej. Nej, det är ju konstigt alltså. Det är ju så. Det är ju verkligen konstigt alltså. Och ja, Magdalena blev ju väldigt glad att Stefan Löfven blev vald till ordförande i Europeiska socialdemokratiska partiet PS. Alltså. Det blev hon ju alltså. Det är ju också så. Och som sagt, tullen tog ett halvt ton kokain. Alltså, det brukar de inte göra. Men kanske det största de har tagit någon gång. Ja, det måste ju ha varit en jävla ledarskapsutveckling där på slutet. Alltså. Fast de hade ju en sån utvecklare där. Men hon flög och vidare sen då, tror jag. Fast så hörde de av så ville ha en, det var mer sånt då. Ja. Det är klart de är så jävla byk och tvättar det här alltså. Ja, vi får väl se vad Petra Lund har i sitt bagage och i sitt sinne. Men som sagt, man får tänka nu på att det finns alltså sleepers alltså i det här. Sådana som Tulsi Gabbard, demokratisk presidentkandidat som nu supportar en republikansk guvernörskandidat inför det mest avgörande valet i amerikansk historia. Det är lite speciellt faktiskt. Lite. Ja, med det, kära vänner, så har vi gjort den här myssessionen. Och som alltid, det är fantastiskt. Jag är oerhört glad och tacksam över att jag får göra det här tillsammans med er. Och alla sena nattliga resonemang som folk för också. Det är också trevligt alltså. Ni är fantastiska. Det har gått oerhört snabbt och det går oerhört bra. Jag är oerhört glad för det alltså. Och med det så får jag väl tillönska härskapet en trevlig piglördagskväll. Så hörs vi senast på fredag. Alltså senast på fredag. Okej, trevlig kväll.